Jag har inte vloggat på ett tag och jag kommer antagligen, jag hade mycket material inspelat, men jag kommer antagligen att kassera allt det här materialet för att lilla Leffe är med i allt det. Och det känns bara lite jobbigt att typ gå igenom och sådär. Jag skrev ju ut på YouTube att Leffe hade tyvärr gått bort i en väldigt, väldigt tragisk och traumatisk olycka. Jag tror inte att ni alla har sett det, så det här kanske kommer lite som en chock för er också. Jag vet inte liksom hur mycket jag typ orkar berätta om hur det gick till. Det var bara en väldigt, väldigt, väldigt traumatisk olycka som kom att stanna med mig väldigt, väldigt, väldigt länge. Men Leffe är i alla fall borta. Han har liksom typ världens finaste lilla katt. Så det känns väldigt jobbigt. Oj. Jag vet att ni kommer vara väldigt nyfikna i vad det var som hände. Jag kan bara säga att även fast det var en olycka så var det mitt fel. Och det känns rätt hårt. Men jag känner liksom inte att jag riktigt orkar. Det är ju rätt tufft för barnen också såklart. Han var ju en jättestor del, även fast vi hade honom i lite över en månad, i 5 veckor ungefär. Så gjorde han en sån himla stort intryck på alla våra liv. På barnen och på vårat liv och mellan liksom och allt sådär. Så det känns ju liksom skit. Vi har begravt honom på baksidan av trädgården. Och barnen har lagt lite blommor och sådär. Så det känns fint att de har någonstans att gå till. Fan. Jag önskar typ att vi hade haft liksom lite mer tid tillsammans. Jag är liksom så glad för typ all tid som vi fick med Leffe, men jag önskar att det hade varit mer. Jag önskar att det här aldrig hade hänt, men nu är det lite som det är. Så. Jag försöker liksom typ att läka. Det är svårt liksom med sorg tycker jag, för det kommer liksom i vågor och det är väldigt svårt att veta typ hur jag ska bete mig eller hur jag ska visa liksom, speciellt på typ Instagram, för jag har fått kommentarer om att typ att kan inte fatta att du redan har gått vidare, och det har jag ju liksom inte, även fast att jag försöker liksom att de stunderna som det är bra så vill jag ju liksom göra saker som jag tycker är kul, och då blir det ju att jag publicerar och uppdaterar på Instagram. Och bara för att vi har ju liksom, jag har inte gått vidare för det. Jag kan inte bara lägga mig platt och ge upp liksom. Jag kan inte bara sluta fungera för barnens skull och inte för min egen skull, och det funkar ju liksom inte så. Och de gångerna som det är jävligt tufft så filmar jag ju inte. Förutom nu. Och det känns väldigt trist liksom och tråkigt att behöva börja en vlogg så här, men jag publicerade ju aldrig någonting om vad som hände när det hände, för att jag kände att det här, jag orkar liksom inte. Jag vloggade ju dagen som olyckan inträffade.
Och jag kände bara liksom direkt att jag orkar inte, jag kan inte liksom fokusera på det här när vi alla mår väldigt dåligt. Så då känner jag att jag tar det i början på den här vloggen. Om det ens blir en vlogg, för vi får se hur mycket, om jag känner att jag verkligen orkar idag. Men, fan också. Även fast att det inte är Leffe. Och han kommer liksom aldrig kunna ersätta oss på något sätt. Så har vi valt, mestadels för barnens skull, för de tycker det är väldigt jobbigt och liksom, jag förstår ju det. Så ska vi hämta en annan kattunge. Jag hade redan tänkt att vi skulle ha en till från början. Och vi kände att det kan vara liksom bra för barnen att få läka typ lite extra, och kanske för mig också. Och jag vill liksom inte bara att någon ska tro att vi bara ersätter honom liksom med en annan. Han var fortfarande Leffe. Och det kommer liksom ingen på. Det kommer inte finnas någon annan som honom. Så jag vill bara typ understryka det, så att ingen, jag ber liksom om att ingen behöver skriva precis vad ni tycker, utan vi bara be om att man liksom tänker på vad man skriver typ. Och Leffe kommer fortfarande att Leffe. Så. Nu vet ni i alla fall läget, och jag ska bara samla ihop mig, så ska jag försöka vi se om jag kan fixa någonting. Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Nu är det 2 dagar sedan jag pratade om Leffe. Kände sen inte att det var dags att starta en ny vlogg. Kände mig inte tillräckligt bra typ. Och igår var samma sak. Så nu känner jag att idag hoppas jag att jag orkar. Men jag är ute i loppisen. Jag och Kalle är ute i loppisen. Han har faktiskt spikat upp en till vägg. Här är den vägg nu. Äntligen är det klart. De är här och tagit ner granen. Alltså herregud. Och det var lite läskigt med, för de sa att det var verkligen rätt tid att ta ner den. För den hade börjat röta inuti stammen. Och vi visste ju typ att det var någonting som var galet. För att den hade börjat mörkna i toppen liksom. Så det var ju väldigt bra att vi tog ner den. Liksom, den står ju så himla nära huset. Så de håller på att såga upp stammen i lite enklare bitar åt oss. Och sen ska de fräsa den. Det blir lite längre fram stubben. För vi måste hinna plocka i ordning på alla grenar och sånt först. Men det känns jätteskönt att ha bort den. Det blev så luftigt och fint borta vid huset. Och jag håller på att försöka prismärka och greja på grejerna i loppisen. Men efter allt nu liksom som hände så har jag känt mig lite matt. Jag försöker liksom att samla energi. Men idag känner jag mig ändå bra liksom. Och barnen är på förskolan och skolan. Viggo hade sin första skoldag i onsdags. Vilket var så himla sjukt. Och han var, alltså han tycker det är jättekul. Och det är så härligt liksom att lämna honom varje morgon. Och han är jättetaggad. Det är så fint. Så det var jättemysigt. Och Mila liksom, hon är ju van vid förskolan. Jag har gått igenom alla textiler som jag fick nu. Och hittade faktiskt små guldklimpar som jag väljer att spara själv. Några julgardiner som jag tyckte var jättesöta. Det kan visa er inne sen.
med supersöta julgardiner som liksom fanns faktiskt två stycken av. Den här var bara en dock, men de andra fanns två kappor av. Lite såna grejer som man kan behöva. Typ grytvantar som våra är jätte... behövs bytas ut. Och sen lite kökshanddukar. Och lite smått och gott typ, som jag känner liksom att det här kan vi faktiskt ha väldigt bra användning för. Men jag är fortfarande liksom inte... jag måste plocka upp ordentligt och prismärka allting. Men jag känner liksom nu är också tiden som jag har faktiskt tid för det. När barnen är... rutinerna har börjat igen. Så jag ska försöka ta ett tag här. Nu blåser det rätt mycket så jag hoppas ni hör mig. Men ser ni att man ser huset? Alltså det här är helt sjukt. Tänk att vi har haft en stor gran som har liksom skymt typ halva huset här. Helt plötsligt så ser man huset. Det är så stor skillnad. Och ni ska se rötan här inne. Vad sa du? 75 ringar. Den är bara 75 år gammal. Nej, det som kan räkna. Sen är det ju mängden. Ja. Den är ju säkert 100 år gammal. Det där är ju lite läskigt tycker jag. Jävla hörn mitt i. Mm. Typ lika stor som mitt huvud. Alltså det här är en kotte. Gud. Den här var typ den enda som hade klarat sig från att klyva sitt huvud. Alltså tänk att få den här i huvudet. Och den väger lite. Kan den väga typ 500 gram kanske? En av sakerna som var bra att vi tog med den också. Här ligger några av dem. Men det där jävla hålet hörni. Röthålet. Inte kul. Det blev så öppet och så fint. Men om vi kanske ska spara den här. Här borta tror jag det ligger en till som är helt... Vilken liten paus med lite besök. Fin besök. Jag har slagit ner alla stolpar som behöver slås ner i alla fall. Hej ni! Står och beundrar öppenheten här. Alltså vad sjukt vad stort huset blev. Det blev liksom som på framsidan när vi tog bort det döda trädet. Det var så himla sjuk skillnad. Det blev så himla fint. Den där granen störde ju verkligen mycket. Oj, hej! Tjena, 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 tjena. Hej, är ni? Alltså vi, apropå hönsen här nu. Vi har ju 6 tuppar har vi räknat fram det till. Och tyvärr så måste vi börja sålla lite bland dem snart. Så om ni eller någon ni känner behöver en tupp, hojta till. Jag ger bort dem gratis för jag vill gärna inte behöva slakta dem. Men tyvärr så om vi inte kan hitta något hem till dem så är det ju det som kommer hända. Det går liksom inte att ha så många tuppar. Det påverkar verkligen äggproduktionen. Och de är inte så snälla mot hönsen. Så... ja. Vi har bestämt att vi ska behålla Petsson. Han är ju den här gråa. Vi har 2 sådana tuppar. Draken vet jag att den ena heter, men jag vet inte vilken som är vilken nu längre. Och sen har vi, ska vi se, en svart och brun tupp. Han är där borta. Inte om han syns där nu. Och sen har vi den som kommer här, den lilla typ beige. Det är också en tupp. Och sen har vi ytterligare en vit tupp. Och de som har varit snällast mot hönsen är Petsson, den lilla vita tuppen och den stora vita tuppen. Så vi kommer nog börja med att ta bort de 2 bruna och den svarta. Vilket är lite synd för jag tycker att de är jättefina. Verkligen. Men liksom det är någonting som måste göras. Tyvärr. Vi vill ju kunna få ägg liksom och det går inte när de... när de stör så här mot stackars hönsen. Men så är det ju liksom när man föder upp. Det är ju lite 50-50. Här har vi den vita tuppen och den svartbruna här. Vi fyller på den mat lite.
är det nästa dag? Det är lördag idag. Jag insåg att jag inte visade er de här två igår. Hallå. Nu som ni ser är det syskonbråk på G här. Hej. Bråkar ni eller? Är det lite syskonbråk? Oj. Okej, så det här är Leffes bröder från samma kull. Och den helsvarta här, han är inte Ture, men barnen kallar han för Sommarskuggan. För de tycker att han ser exakt ut som Sommarskuggan. Och han som blir nedbrottad längst ner här som är mest vit, han heter Nisse. Nissepisse och Turepure, som vi säger. Gud vad ni syskonbråkar. Milas stackars byxor där blir använda i mitten. Ja, så vi fick möjligheten att hämta hem Leffes bröder. Och vi tog den chansen direkt. Vi kände dels för att det faktiskt är Leffes bröder, det är från samma kull och allting. Och det var bara de två kvar. Så då kände vi liksom att, hörni, hallå. Det känns som att Turepure är den som vill mest leka. Nu ska jag låna brorsan här. Här har vi Nisse. Nissepisse, pissenisse. Som vi säger. Du går och leka med brorsan igen. Jag lämnade barnen hos mormor och morfar tidigt i morse. Och vi har faktiskt varit iväg hela... Eller inte, vi var inte iväg. Så vi var iväg typ 2 timmar eller något. Och har valt ut vilka får vi ska ha. Så vi var... det är jättenära oss där vi ska köpa dem, och det är liksom uppfödare, och de har en egen butik där de gör massa jättefina produkter av fårskinnet. Det var så himla roligt, och ullen liksom, det var så roligt att gå runt där och få så här titta på hur det ser ut. Och det är så himla härligt tycker jag att det är så lokalt, att det är så nära oss. Jag tror det tar typ 10 minuter knappt, så vi var där. Så de hade hämtat in 5 stycken och vi fick välja 2. Och när vi kom dit, jag bara, men gud, de ser exakt likadana ut. Jag sa ju det, att vi har ju liksom aldrig haft 2. Det här är helt nytt för oss. Jag vet liksom inte vad jag ska titta efter eller någonting. Men till slut så valde vi 2 stycken. Vi tittade lite extra på. Alltså jag hade kunnat ha vilka som helst ifrån de 5. De var alla jättefina. Men jag kände liksom att nu måste vi välja 2 stycken. Så vi valde 2. Och vi tror att de ska heta Ulla, Ulla Bulla och Gunnel, möjligtvis. Jag vet att Ulla är nog rätt bestämt, men Gunnel är väl lite, jag tror att det blir det. Och vi ska hämta dem nästa vecka. Vi kunde hämta dem nu också, men vi sa typ att vi vill väldigt gärna bara bli färdiga med allting innan vi hämtar dem. Så att liksom, ja men allt är klart, och vi har några trådar kvar att sätta. Så det känns jättekul. Det känns verkligen så roligt. Alltså min lugg. Jag vågar inte klippa den själv. Jag vågar verkligen inte det. Jag önskar att jag inte vore så feg. Men jag är så rädd att den liksom inte kommer bli bra alls. Men jag hatar när den är så här lång. Jag hatar det när den är så här. Och jag kan ju ha den så här. Men jag tycker inte det ser lika fint ut. Hatar när den är så här lång. Åh, jag vill bara klippa den, men jag vågar inte. Men ja, så vi var där, och det var jättetrevligt, och de var så himla mysiga och trevliga. Vi blev bjudna på lite fika och pratstund och sådär. Supertrevligt verkligen. Så det känns jätteroligt. Men jag ska faktiskt iväg snart igen. Jag ska på blomsterkväll, blomsterbindarkväll. Ja, strunt samma. Det är en god vän till mig, Matilda, som har anordnat detta tillsammans med några andra. Som bor typ i trakterna där vi bor. Så ska vi träffas och så ska vi äta lite gott och så ska vi binda buketter, och det ska bli jättehärligt. Och jag ska ta med mig lite blomster, och det ska bli jättemysigt. Så det ska ändå bli en jättemysig kväll, och jag tänker liksom att jag blir inte borta hela kvällen, utan att jag ändå kommer hem skapligt, så jag har kvällen med Kalle. Det ska bli mysigt. Jag... Fan hörni, ska man våga klippa luggen eller inte? Jag vill klippa det, men jag vet inte om jag vågar göra det själv.
Idag är det söndag. Idag sätter jag isolatorer på till fårhagen. Men alltså de här står ju precis bredvid brännässlorna, så jag har så här hittat den bästa tekniken och liksom försöka få bort dem så att jag kan ställa mig här och skruva. Så jag vill inte bränna mig. Det är inte det skönaste. Jag tror att det var min kära mor som kanske skickar något på banan nu. Ja. Klockan är 11. Vi tog lite sovmorgon. Jag och Kalle när barnen inte hemma. Vi sov till typ 8:30, vilket ändå är väldigt bra faktiskt. Nu är vi ute. Kalle är iväg och håller på med lite sten. Han har hittat massa sten som han plockar från där han gräver bort vägen. En av våra vägar bort ner i skogen. Och han är så snäll som tänker på mig. Han vet ju att jag tycker om liksom sten och sånt i trädgården. Så han frågar om det var något jag vill ha. Så han har samlat ihop allting åt mig, så ska han lämna det här så att jag kan lägga ut det i trädgården. Det är så himla fint. Alltså jag älskar ju naturmaterial och använder det. Så jag är så himla tacksam över det. Så det var ju väldigt snällt att han inte bara... Han kunde ju liksom bara tjoffat bort det liksom i skogen. Och jag har fin besök av Gimli här. Så jag står ju liksom bakom huset. Så stolparna går ju liksom här jäms med hela bort till hönshuset. Och här är ju vårt hus. Så jag liksom står på åkern bakom huset. Och det här är ju två av våra åkrar som vi kommer ta över nu i årsskiftet sen. Som arrenderas ut för tillfället. Men här står jag och bygger hage, vilket känns så himla härligt. Och det ska bli så mysigt verkligen att få hämta fåren nästa vecka. Får mamma ta? Okej. Ska vi lämna dem uppe annars då? Nej. Inte där? Okej. Nej. Oh, va? Och är det inte mig? Åh, tack. Får jag ge en puss? Tack för du är snäll. Så här fin blir man när man håller på med tråd. Jag har fortsatt med tråden, men jag måste skarva den nu. För rullen som jag har är snart slut och jag vill inte göra fel. Så jag tänker att jag väntar tills Kalle kommer så han kan visa mig. Så kan han visa mig en gång och sen kan jag göra det själv. Det är toppen. Men medan han håller på, han är ute i hos ute vid skördan, så han borde komma hem snart. Men jag tänkte jag började lite med runden förut idag. Alltså det växer lite så här, jag kommer inte ihåg vad det är för sorten, men det växer såna små buskrosor, 3 eller 4 stycken. Och sen ska det också växa lavendel där, jag vet att det gör det. Men jag kan inte hitta det nu, för kirskålen har tagit över helt. Och jag har liksom inte haft orken typ, och inte haft tid till att ta tag i den. Det enda som växer just nu är ju mina dahlior som jag har satt liksom i mitten. Men nu känner jag verkligen att jag måste fokusera på att sätta liksom perenner där i, för jag orkar inte byta när jag sätter årliga hela tiden. Så det blir perenner. Åh, Gimli. Du kan komma, gubben. Gå åt andra hållet annars. Han är lite... Tycker det är jobbigt emellan här, tror jag. Vill gå in? Så jag känner liksom att jag behövde ta tag i det. Och jag gjorde så här en kant med... Jag gjorde en kant, nej melon, med stenar förra året. Och det blev verkligen så fint liksom att skärma av den lite. Eller skärma av, vad jag säger. Skärpa in. Gå in. Det blev verkligen så fint liksom att göra som en kant på den där. För jag har inte haft det innan. Men alltså eftersom att det är ett år sedan. Det kanske till och med 2 år sedan jag gjorde den kanten. Så har liksom stenarna sjunkit ner. Så man har inte sett dem. Så jag fick liksom verkligen riva bort så mycket gräs. Och försöka så här klippa ner det jag kunde. För att få fram dem igen. Men jag tänker ju. Se här. Det är liksom, jag vill verkligen liksom riva upp så mycket jag kunde. De ligger typ begravda här nere. Men Kalle sa förut att han hade sten. Och då tänker jag att jag ska bygga på den här lilla muren som jag har tänkt här.
jag måste gräva ur. Och jag vet inte om jag kommer kunna rädda liksom de här lavendel och rosorna. För jag vet inte vart de sitter. Och jag känner liksom att jag vill bara få bort den här jävla kirskålen. Men jag funderade faktiskt på om jag skulle sätta pionerna här sen. För jag har ju rätt många, jag har några pioner som växer liksom längs med de gamla morgonservatterna som vi tar bort. Gissa hur mycket jag inte gillar mig själv för det här. Nu hostar Mila med, så då måste jag kanske gå dit. Så jag tänker att jag ska börja där. Vi får se hur mycket jag hinner. Mila är 3 dagar, hörni, på förskolan gick hon. Hon gick 3 dagar på förskolan. Och hon är snorig. Alltså jag fattar inte. Jag måste tvätta händerna bara innan jag går upp den. Jag fattar inte. Hur? Någon kan bli sjuk efter 3 dagar. Nu ser ni mig. På ett sätt så är jag inte förvånad alls. Så mycket som hon har varit sjuk det här året. Men jag bara... Hej Ture. Jag bara hoppas att hon... Att hon inte blir mer sjuk än bara lite snorig liksom. Idag är det också söndag och det är en vecka sedan Leffe dog. Det känns lite jobbigt. Jag försöker så här och inte tänka på det för mycket. Det är svårt att inte göra det. Men vi har ju som sagt en liten plats på baksidan av trädgården som vi kan gå till. Det gjorde så här, det gjorde så himla ont i början. Att han ligger där själv. Jag vet att han är borta liksom. Men på ett sätt så känns det som att han ligger där ute själv. Så jag har satt dit lite andra blommor till honom nu. Och det känns ju fortfarande jättefint att vi har möjlighet att ta hand om hans bröder. Men det känns fortfarande skit att han inte är kvar. Ja. Smidigt att man kan öppna båda. En ny tråd här borta. Kom, här är min sten sen. Men, Melon, kom. Hit. Hit, gubben. Jag har satt klart stängslet här nu. Kalle håller på att nacka 2 tuppar. Jag tycker synd om honom. Alltså, jag är så jävla feg. Jag tycker att det är jättejobbigt och han tycker också att det är jättejobbigt. Liksom som han sa, att det är fullt friska djur. Så det, är ju, det känns ju skitjobbigt. Men tuppa kan, alltså vi märker redan att de är så jävla elaka mot hönsen. Så det är ju liksom dags. Men det är ju inte saken lättare. Tyvärr. Men det tillhör ju lite också. Fan. Men de har haft ett jättefint liv här. Jag försöker tänka så. De har levt jättebra. Titta här då. En utav, jag behöll en bukett som jag gjorde igår. De andra gav jag till min mamma och min svärmor. Men jag kände liksom att det är lite trevligare om 3 stycken får en utav buketter istället för att jag ska ha 3 utsatt lite här var. Så det var mysigt, de blev glada. Mila vaknade precis. Jag misstänkte att det skulle vara någonting. Och hon var ju superledsen. Hon har faktiskt inte vaknat på nätterna på typ 2 veckor nu. 3 veckor kanske till och med. Så det har varit väldigt skönt. Men jag har misstänkt liksom att det skulle vara någonting idag. Eftersom att hon var så himla snodig när hon gick och la sig. Så jag hoppas ändå liksom att det stannar där. Vi får se hur det blir imorgon helt enkelt. Men jag tänker att vi ska avsluta den här vloggen nu. Det börjar bli dags. Jag... Det blev ju en liten paus här emellan. En liten, den var ju inte så stor, men jag... det var det. Det här med Leffe och allting. Och jag vill bara tacka er så mycket för att ni har tittat. Och ta hand om er. Så syns vi helt enkelt i nästa. Jag kissar katterna som låter där borta. Tack snälla för att ni har tittat. Vi ses helt enkelt i nästa video. Ta hand om er. Puss och kram. Hejdå.